Hej! Hallå! Nu är vi här. Men det är ändå... Förlåt att vi väckte er i soffan. Ja, precis. Så vidare. Jag kan tänka mig att vår musik kan vara ganska sövande i rätt miljö. Rätt temperatur. Vi är Syndromet. Har vi satt upp någon? Ja, jag är en tredje medlem. Det är vår roll-up. Så är det. Ifall ni undrar så är vi inte ett skate-punkband, vi är ett kickbike-punkband. Ser man ju nu. Det verkar funka alltså utmärkt. Kör kickbike till vår musik. Så här, vi har skapat en ny genre, det händer nu. Ni var där. Ni vet vad ni hade. 24 augusti 2019. Ja. Vänta, är du bra på att köra kickbike? Jag kanske inte kan göra såna här coola hopp och sånt. Jag kan köra på plan yta, det är fan mer än jag kan göra på en skateboard. Ja, verkligen. Jag kan inte ställa mig på en. Jag kan slå ihjäl mig direkt. Jag såg det var en kille som kom här och skatade samtidigt som han åt chips. Jag blev väldigt imponerad för jag bara, det här har jag aldrig klarat av. Jag kan fan knappt gå och äta chips, stå still. Nej, typ för liggande. Ja. Vi har spelat ganska mycket i Norrland och det är konsekvent var vi än har kommit så kör kids ganska stora mountainbikes. Det är liksom på, grejen. På bakhjulet. På bakhjulet. Alltså, jag ser aldrig att de har framhjulet i backen någonsin. De kör alltid på bakhjulet. Ja. Jag fattar inte hur det går till heller, ska jag säga. Det verkar som att ungefär Sundsvall och norrut så är det cykla på bakhjulet. Ja, det är intressant. Det är intressant. Det är en liten samtidsspaning. Kulturfenomen i resten av den. Vi har ju fått väldigt snygga kläder uppsydda av oss av en kvinna som heter Lotta Niemi i Karlshamn där vi kommer ifrån. Och vi var väldigt noga med att de här skulle liksom inte följa några, återigen, lagar och regler. Det skulle liksom inte vara, ja, han ska ha blått och hon ska ha rosa. Ja, vi skiter ju sånt. Tack så mycket. Det blir ju hemskt nervös. När Statue of Goat står här framför oss, som är ett av våra favoritband. Så bara, oj. Ja, missa inte dem, vad ni än gör. Och vi är ett kickbike-band. Vi är ett kickbike-band, har vi precis etablerat. Ni ser vad som händer när vi spelar. Så är de ett av världens bästa skatepunkband. Så är det ju. Ingen snack om den saken. Jag känner att jag pratade fortfarande väldigt fort. Vi kom från en annan spelning som började klockan 3 och sen körde vi hit. Och, så att jag känner att jag liksom är uppe i det här tempot fortfarande. Försöka komma ner lite. Så nu kör vi. Ja.